med Frodi i den gula strax efter. Och de två båtarna drar genast ifrån sina klasskonkurrenter och tar upp jakten på de tidigare startande klasserna. Mikael Frodé i den gula båten har vunnit Roslagsloppet 7 gånger förut och har 3 raka segrar i de 3 senaste loppen. Han är naturligtvis favorit. Frodé har byggt sin båt själv. Den är utrustad med 2 Mercury-motorer med sammanlagt 520 hästkrafter. Toppfarten ligger runt 70 knop, cirka 130 km i timmen. Men just nu är Frodé alltså på andra plats och det är Göran Ölund här i den röda båten som leder och som hela tiden ökar försprånget. Och nu får Mikael Frodé och navigatören Pelle Mattsson ligga och jaga. Precis som de ville. Och nu får de tillfälle att praktisera sitt speciella sätt att kommunicera i båten. Ja, jag har den här. Kommunikationsradion. Den är jättebra. Den fungerar även när elektriska strömmen har pajat ur. Ja. Så den här använder jag och snackar mycket så här på axeln när han ska svänga styrbord då. Och sen så i hjälmen så här lite grann han ska få komma in på den rätta kursen. Det är de två? Ja, som babord. Vi svänger babord ibland också. Ja. Men här hjälper varken god kommunikation eller Frodés förarskicklighet. Förbi andäktigt beundrande åskådarbåtar flyger Göran Ölund och hans navigatör Pelle Horn ifrån. Frodé gör vad han kan, men avståndet ökar. Vid Möja är Ölund redan nästan 2 minuter före. Han tar sig förbi den ena båten efter den andra av de tidigare startande och är snart först i spåret. Och här avgörs loppet. Det är bara att njuta av Ölund och Horns framfart över vattnet, för de är ju faktiskt över vattnet med hela båten. Grund. Och in mot mål har Ölunds sällskap med Frodé. Det är bara det att Frodé har en slinga kvar att köra. Och när de går i mål samtidigt så är det Ölund som styr mot kajen och segelkransen. Frodé har ett varv kvar. Göran Ölund, Pelle Horn, segrare i Roslagsloppet. Jag hade en taktik att åka efter mycket Frodé. Men svarade inte som jag hade tänkt mig, så jag åkte om man. Du åkte före istället? Ja, och på den vägen blev det, tyvärr. Och när ni hade omstarten då vid Väderkanal så var ni ganska säkra? Nej, var det, får jag svara? Jag var orolig för lite klent batteri. Det drar väldigt mycket batteri, de här pumpar och allting vi har för att hålla igång motorn. Bränslepumpar och sådana, och elektronikboxar. Så det var lite på gärdsgården. Du då? Ja, det är i och för sig. Göran har gjort ordning motor och båt och drev och allting. Så att, men man, det är ju Roslagsloppet, va? Det, ska vi skrota någon gång så är det ju då. Segerekipagets snittfart var 72,40 knop. Det är nytt. Idag är det dags igen för Roslagsloppet. De snabba båtarnas eget Vasalopp över 130 sjömil. Start i Stockholm, mål i Öregrund. Stockholms ström kvart över 11 i förmiddags. Och det är bara sekunder kvar innan båtarna i de tyngsta och snabbaste klasserna ska ge sig av. Mest intresse kring det här loppet har förstås handlat om revanschmötet mellan Mikael Frodé i den vita båten X4 och rivalen Göran Ölund som vann förra året strax bredvid i den röda båten. Vad tror de själva kommer att avgöra årets tävling? Ja, jag tror att det kommer avgöras på, om det är fint väder så kommer det nog avgöras att den som håller kommer först. Det kommer nog fallera. Många båtar kommer att köra sönder om det är fint väder. Allting är så pass trimmat idag så att det kan bli vissa problem där. Jag tycker att Micke ser väldigt potent, hans ekipage. Han har nog grejer här redan. Han har vunnit depån i förväg. Är inte det där mycket snack? Nej, men du har ju sett hans ekipage. Det är potent.
Det är värsta sortens bitar. Jag har tagit lite adde i hyllan hemma. Och det blir Mikael Frode som sticker iväg snabbast i starten i sin helt nybyggda båt med V8 inombordsmotor på runt 700 hästkrafter. Och strax bakom Göran Ölund, också han med cirka 700 hästkrafter i baken. Det går ruskigt fort, uppemot 85 knop. Redan efter 5 minuter är Göran Ölund i kapp sin konkurrent. Och det ser nästan lite för enkelt ut när han passerar. Och det skulle visa sig att Mikael Frode blev sannspådd långt snabbare än han kunnat ana. Motorhaveri redan efter några ynka minuter. Det gäller som sagt att få saker och ting att hålla, inte bara åka fort. Men det dröjde en ganska lång stund innan Göran Ölund riktigt kunde fatta att ingen vit båt med Frode längre jagade bakom. Men när väl det stod klart för honom och navigatören Pelle Horn blev det här en ganska behaglig resa bland kobbar och skär upp mot Roslagen. Och redan vid tankningen och omstarten i Väderkanal var loppet över. Ingen kunde hota Göran Ölund fram till målet i Öregrund och en sammanlagd seger för andra året i rad. Så de gamla grejer han hittade på hyllorna i garaget, de var tydligen inte så dåliga i alla fall. Nej, jag vet inte. Jag har bra killar i verkstaden och ja, vi fick tydligen till den här gången. Okay.
till. Lindström vann det första loppet 1962 hade han en snitthastighet på 32 knop. Idag skulle det gå upp till 3 gånger så fort. 190 båtar kom till start i 17 olika klasser och våg efter våg av mullrande båtar gav sig ut på färden upp till Öregrund. Vädret idag var i det närmaste perfekt. Och direkt i starten sticker Bo Jansson och navigatören Bengt Nilsson iväg. De kör en smugglershotta drygt 9 meter lång och med en V8-motor på nästan 800 hästkrafter. Och bakom jagar den stora favoriten Göran Ölund med navigatören Anders Westerlund. Och redan här börjar duellen mellan de här två på allvar. Det här verkligen handlar om kamp kommer ni snart få se. Där får Göran Ölund nästan tvärstopp, men kommer igång igen. Och jakten fortsätter. Så kom det aldrig att skilja mer än ungefär 100 meter mellan båtarna. Göran Ölunds båt är helt ny för säsongen. Frågar man honom hur många hästar motorn har får man bara ett snett leende till svar. Det är mycket maskhållning och psykrig för ett roslagslopp. Göran Ölund vann i fjol och hade då Mikael Frodé som värsta antagonist. Men Frodé finns inte med i år.